Hallå och välkomna till Släktsnack med Linda. Jag heter Linda Kvist och idag är det faktiskt 10:e släktsnacket som jag kör. Jag kör ibland på engelska så kallas det för live chat, men det är 10:e gången. Och jag vill hälsa dagens gäst Peter Sjölund varmt välkommen. Tackar, tackar. Allt väl idag? Jajamän, jag har ju faktiskt fått tillbaka sommaren efter en dag med hällregn, så det är helt okej. Härligt. Och vi ska se här jättemånga som skriver hej, så det är jättekul. Ni får gärna kommentera och säga hej, så ser vi att ni är med och kikar. Eftersom det är många släktforskare, tror jag, så är det ju standardfrågan alltid. Var finns du och var kommer dina släktingar ifrån? Ja, precis. Ja, min äldsta kända släkting levde faktiskt i Ukraina för 9600 år sedan, men det kanske lite för oprecis. Men annars har jag mina rötter i, jag finns ju i Ångermanland och bor i Härnösand. Jag är från Kramfors och har rötterna, ja, 50% Ångermanland, 25% Medelpad och 25% Leksand i stora drag. Leksand också? Ja, det är spännande. Okay. Härligt, jag är ju ett fan av deras hockeylag. Okej, okay, just det. Intressant. Sen är det så här att förra veckan hade jag en gäst här som heter Christy Gray. Och jag brukar fråga mina gäster att de skickar iväg en fråga till nästa gäst, nästa veckas gäst. Så att vi ska höra vad det Christy har för fråga till Peter. So I had lots of thoughts actually, but the one I'm going to go for, I've written it down because I knew I would probably otherwise forget. So I've got, what interesting mysteries have you solved in your family genealogy or genetic research? So something that was a complete mystery or brick wall or something that you for ages were just kind of going, knock, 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 I really want to break this wall down, or, you know, fix the mystery in the family or in some research you've done for a client. What interesting mysteries can you share with us that you've managed to solve? Har du några spännande saker du har löst? Ja, alltså min farfars farfar som var okänd länge löste jag med DNA. Det var ju spännande, men just som det är just nu med tanke på att vad som hände nyss, så måste jag ju nästan svara att hitta dubbelmördaren i Linköping. Ja. Det var ju faktiskt helt otroligt att efter 16 år kunna hitta honom med hjälp av DNA-släktforskning, när 60 poliser har jobbat med att försöka och inte lyckats. Det är fantastiskt. Det är en riktigt spännande utveckling. Men hur kom du in på släktforskning? Började du med DNA eller du började med vanlig släktforskning? Eller vilken ordning kom det i? Började med vanlig släktforskning faktiskt. Redan när jag gick i gymnasiet. Och en ren slump. Jag råkade gå in på biblioteket hemma och hitta en sån här mikrofilmsläsningsapparat. Och jag hade ju inte en tanke på släktforskning. Men jag var intresserad av hur funkar den här apparaten då? Så att, jag gick in och startade den där. Det stod en perma bredvid där det stod en massa, ja, tydligen församlingar. Och så stoppade in en sån där kort. Och sen så tror jag att det var på andra sidan jag tittade på, så var det bara, men där är ju morfar. Oj. Ja, på den vägen var det. Det var en slump att du hittade liksom, lyckades plocka ut rätt på en gång nästan. Ja, men precis, exakt. Och hitta en släkting. Ja, och sen så är det att jag älskar att lösa gåtor och knäcka kluriga saker, så var det ju perfekt att syssla med släktforskning. För det är ju det som ett stort mysterium, och så är det man själv som är lite grann huvudpersonen, och hittar man ett svar så får man tre minst nya frågor, så att man blir aldrig klar heller riktigt. Nej, men precis. Och sen så trillade du då in på DNA, det var ganska tidigt, eller hur? Ja, då kommer de här DNA-testerna 2009 och jag testade mig 2010. Kände jag att, alltså jag som naturvetare, om man är intresserad av släktforskning och om det fanns en möjlighet att koppla på DNA, så var det ju klockrent. Det var ju otroligt spännande. Det var mycket att lära sig från början, i och med att det fanns inte så mycket. Det fanns inga böcker och så här, utan man fick läsa på nätet och olika resurser. Så att det var, ja, en spännande resa liksom, att ta sig in i detta. Och när jag testade den första gången, då fick jag 57 DNA-matchningar. Jag tänkte, oh, shit, 57 släktingar, det är ju jättemycket. Ja, nu har jag ju 5600, så det har hänt en del sedan dess. Precis, jag tror också jag hade 50 när jag testade mig. Och då tänkte man, en andra till fjärde kusin, den borde jag kunna hitta. Men den var väldigt avlägsen. Ja, det är ganska intressant att vara med hela tiden faktiskt. För det var även det här med,
y-DNA-tester som ju har funnits också sedan dess. Att man testar sin y-kromosom och ser farfars linje bakåt. På den tiden när jag testade mig, då hittar man en ny gren i det här stora världsomspännande trädet kanske en gång i månaden ungefär. Jag var med om att hitta en ny gren för Skandinavien, jättespännande. Så hände ingenting på 6 månader. Nu hittar man ju 50-100 grenar i veckan. Så det är en otrolig utveckling alltså. Precis, jag kommer också ihåg då när man testade sig i början. Nu testade jag mig 2013 som sagt och det var ju lite senare. Men det var ändå det, nu rasslade och så kom det kanske in 3 nya matcher på typ då i månaden. Alla var inne och kollade, vad har jag fått för en ny matchning? Nu är det liksom varje dag. Då kunde man ju alla sina matcher, nu kan jag inte dem längre. Jag har inte koll på dem. Jag kommer ihåg alldeles där i början så hade jag nästan längst upp i min lista fanns det en Charles Rose i USA. Som försökte klura ut hur vi var släkt. Så han hade rötter i vissa delar av Dalarna och jag hade i Leksand. Så jag hittade inte kopplingen, men någonstans där fanns den ju. Men i alla fall så, han fanns ju liksom på mitt minne hela tiden. Och så var jag i USA på en konferens om DNA-släktforskning borta i Houston, Texas. Och skulle åka tillbaka till flygplatsen. Då delade vi taxi några stycken av oss. Och så, okej, vad heter du då? My name is Charles Rose. Du finns upp i listan. Världen är liten. Det är helt fantastiskt. Men du började testa automatiskt och sen Y, eller vilken ordning? Du började med Y kanske då, tidigt. Jag körde automatiskt och Y först och sen så kopplade jag på mitokondria också. Men då, det var ganska dyrt då. Så ett vanligt automatiskt test som nu kostar $79 kostar ju då nästan $300. Det var jättedyrt. Så att jag tog dem lite, inte alla på en gång. Precis. Och sen rullade på. Jag har ju sett dig på ett antal föredrag, både på släktforskardagar och du har varit här nere i Helsingborg också och pratat. Och nu har du ju spännande uppdrag på gång, eller du har precis, som vi pratade om då, Linköping-mördaren. Kan du berätta lite grann om det? Hur kom du in på det här spåret liksom? Med den här typen av forskning. Det var ju delvis ditt fel. Sorry. Ja. Nej, men det var ju så. För 2 år sedan kom den stora nyheten i USA att man hade lyckats fånga The Golden State Killer, som han kallas. Som precis just nu igår har erkänt alla sina brott dessutom. Och då har man använt den här metoden. Och då var det prat på radion om att men det här vore ju spännande att använda i Sverige på något sätt. Att försöka använda DNA-släktforskning för polisens skull. Och då var det ett reportage i radio, heter det Malmöhus eller Skåne, vad heter det? Radio Malmöhus var det. Mm. Ja, just det. Sist man pratade med Bosse Lundqvist som är chef för Kalla Fallner i Malmö. Och då hörde jag det och så tror jag att du var inblandad och tipsade om att vi skulle prata med varandra. Då pratade jag med Bosse och frågade om han behövde hjälp. Och det behövde de ju definitivt. Så då började vi jobba med en man som kallas Ekebymannen. Ett mordoffer som hittades utanför Helsingborg 2003. Så man inte hade en aning om vem han var. Så det var ingen gärningsman då, för det fick man inte göra i Sverige. Men vi tittade på det här offret och jag lyckades komma fram till att han var från Kroatien. Norra Kroatien. Men där är det svårt att släktforska, så jag kom inte exakt fram till vem han var. Men det var första gången i Sverige. Och sen så började det prata som att nu ska vi få tillstånd till att använda detta på även ett mordfall, hitta en gärningsman. Och tänkte, det vill jag definitivt hjälpa till med att fixa. Så jag ringde upp då polisen i Linköping när jag hörde att det här var på gång och frågade om de behövde hjälp. Och det behövde de. Ett år sedan ungefär. Mm. Jag kommer ihåg det, de gick ut och pratade om det sen så, ja. Men Ekebymannen, ni kommer inte riktigt, eller det är inte riktigt i mål. Jag är ju lite intresserad av det eftersom det var ju här, jag har ju följt det här ändå sen han hittades där 2003 eftersom jag bor så nära. Men det har tagit lite stopp där, eller hur ser det ut, vad händer? Är det någonting du kan berätta? Ja, det är ju lite svårt. Först tänkte jag Kroatien, det kommer ju inte gå att hitta någonting. Men ändå, skapligt faktiskt. Det är hyfsat många som DNA-släkt forskar. Både amerikaner med rötter i Kroatien och kroater. Men inte alls som i Sverige förstås. Men ändå, man fick en del vettiga matchningar. Men sen är problemet att det finns ju ingen offentlig folkbokföring på 1900-talet. Så det går liksom inte att komma åt det. Och kyrkböckerna på 1800-talet är ganska sporadiskt bevarade. Så att det är svårt att släktforska. Men i alla fall lyckas knyta honom till att han bör vara från någon av
4 byar i norra Kroatien. Så nu är det överlämnat till den kroatiska polisen att de ska leta efter, finns det någon som var anmäld saknad där vid 2002-2003 någon gång. Så kanske de kan plocka upp någon som skulle kunna vara han. Jag såg det var på Vetenskapens värld, tror jag. Där har man plockat fram 3 stycken olika personer som de visade upp bilder på där. Ja, precis. Det verkar inte vara någon av dem som det ser ut. Men drömmen vore att kunna kontakta någon av de här bästa matchningarna och be dem testa sina kusiner till exempel. För att kanske kunna liksom ringa in vem det borde vara. Det är svårt. Det är svårt på Balkan. Det är mycket lättare i Skandinavien faktiskt. Ja, precis. Kan du bara berätta lite grann hur går det till för de som inte vet och har polisen tillgång till DNA eller hur funkar det? Lite så här steg för steg. Precis. Det är många frågetecken för någon som inte man tror att liksom det här är en stor risk att vem som helst kan åka dit för att polisen råkar se ditt DNA. Det är inte riktigt så, utan det funkar som så att polisen kan göra precis som släktforskare, det vill säga ladda upp ett DNA från en brottsplats i det här fallet. Och de kan bara göra det till Family Tree DNA och GEDmatch. De 2 databaserna är tillgängliga. Och så finns det också en begränsning att polisen kan bara få matchning med de som har kryssat i att man kan tänka sig vara synliga. Så de ser inte alla. Och då gör de precis som en släktforskare. De laddar upp det här DNA till den här databasen. Får matchningar bland de som har varit och vara synliga. Och de kan inte se personens DNA eller någonting. De ser bara att man är en DNA-match, precis som vilken släktforskare som helst. Och sen kan man använda de DNA-matchningarna till att bygga de här nätverken av släkter för att ringa in vem det måste vara som har lämnat det här DNA-spåret. Och det är väldigt mycket släktforskning involverat. Det är ju inte så att, ja, klart man kan ha tur att hitta en kusin, men så är det ju sällan. Utan om man tar Linköpingsfallet så fick vi ett antal matchningar, men inga supernära. Alltså de närmaste har släkt på 1840-talet. Så inga jättenära släktingar. Men då får man ta de här släktingarna som man har fått matchning på. För de är bevisligen släkt med mördaren på något sätt. Nu kommer jag att vifta lite grann. För grannarna har släppt ut korna idag, så det är mycket fluga där inne. Tyvärr. Jo, då har man en massa matchningar som är släkt med mördaren. Man vet att de är släkt, men inte hur. Och då får man bygga det stora pusslet. Då måste man kartlägga släktträden på alla de här DNA-matchningarna. Och försöka hitta var de går ihop någonstans i historien. Och i det här fallet fick jag gå ända tillbaka till 1820-talet, 1790-talet. Så långt tillbaka för att hitta var de här släkterna började gå ihop. Och då vet man att hittar man ett ställe där minst 3 av de här släkterna går ihop. Och dessutom om det finns matchande DNA-bitar som går ihop. Då vet man att, ja, även våran gärningsman härstammar från Anders Jonsson och Britta Nilsdotter till exempel. Så det gäller bara att kartlägga alla barnbarns barnbarns barnbarn till dem. Och någonstans där finns han. Så precis. Det är väldigt, väldigt mycket släktforskning involverat. Det är ju det. Och sen är det hur ser det ut med, man brukar se folk som klagar på att det finns inga släktträd upplagt och så här. Det gäller ju även när man håller på med det här också. Att det är bra om det finns ett träd kanske. Ja, finns det ett bra träd så underlättar det helt klart. Och det är ju tyvärr så att många testar sig utan att vara släktforskare. De vill bara ha den här kartan över ursprung som de gör marknadsför hela tiden med företagen. Så att i det här fallet hade jag, ja, av de 25 bästa matchningarna så hade jag 4 bra släktträd egentligen. Det innebär att man får bygga de här släktträden själv. Och då kan det vara svårt. Det har ni säkert märkt som har DNA-släktforskat också, att ja, vem är Anna Andersson då? Och så bara en allmän e-postadress. Nu har det ju faktiskt en fördel här att kunna sitta hos polisen. Det är någonting polisen är bra på, det är att hitta folk. För att var en person som hade ett vanligt namn och en vanlig mailadress, så kunde inte jag hitta den. Men då kunde jag knacka på avdelningen bredvid. Där jobbar man med så här riktigt hemska barnsexbrott och sånt. Jag förstår inte om man kan jobba med det. Jag skulle bli knäpp efter en minut, men de är ju experter på att hitta folk bara utifrån lite information. Så då kan man säga, du, den här Bengt Andersson, eller vad han nu heter, kan du hitta honom? Så kom jag tillbaka efter en timme, så fick jag liksom, ja, det är han bor där. Så då kunde jag släktforska tillbaka på honom. Det är bra. Lärde du dig någonting av, har de berättat hur de gör? Ja, jag har fått lite tips faktiskt. Men det är inte,
Vi vanliga släktforskare kan inte alltid begära att få ut uppgifter på samma sätt. Nej, precis. De har lite högre befogenheter på andra ställen. Så här. Ja, men precis. Mm. Men det som är frustrerande, för nu har jag ju av alla dessa släktträd, vissa hade jag ju några stycken av de bästa matchningarna, gav ju verkligen de avgörande pusselbitarna för att hitta dubbelmördaren i Linköping. Nu skulle man vilja ringa upp dem och säga, hej, du vet om att du faktiskt bidrog med en av de viktiga pusselbitarna. Det får jag inte göra. Nej. Eftersom dealen med Family Tree DNA då är att man får inte kontakta de här matchningarna. Okej. Okay. Det är lite synd tycker jag. Men... Mm. Nej, men det är väl, de får väl ha, det är väl bra att det finns regler. För ibland så tror jag att vissa tror att man kan bara köra på hur som helst och så här. Så att det är bra att det finns, liksom riktlinjer och sånt uppsatt. Så att man vet att det liksom går rätt till. Ja, det finns ju, de allra flesta är ju väldigt positiva har jag märkt i detta. Men det finns ju några som är oroliga, som är bekymrade och tycker att det här är ett problem. Men alltså det är verkligen så, det är omgärdat av så mycket regler. Och när polisen gör detta så är det inte bara ladda upp någonting och hitta matchningar. Utan de måste alltså genomgå en väldigt tydlig process hos Family Tree DNA till exempel. Och skicka in dokumentation och i vilket fall är det här, vilken polismyndighet är ansvarig och sådana saker. Så att det är inte bara att köra. Nej, det känns ju bra. Mm, ja, precis. Jag tror till och med att den där informationen ligger. Vill man in och titta på Family Tree DNA och titta på hur det funkar för law enforcement, så har de liksom alla regler och sånt exakt vad som behövs. Så det är rätt så mycket administration runt omkring. Plus att man får väl betala någon extra kostnad också, någon administrationskostnad och så här. Ja. Tror jag. Ja, det är en liten kostnad. Mm. Nu körde man körde detta pro bono som heter for free för Sverige. Man tycker att det var ett viktigt case. Ja. Härligt, ja. Men då är det Family Tree DNA och det är då GEDmatch också. Där polisen har möjlighet att ladda upp. Jag tänkte bara på Ekebymannen. Kom han på Family Tree DNA också eller bara på GEDmatch, eller vad testar man där? För jag vet att det var på GEDmatch i alla fall. Ja, vi började med GEDmatch och sen så här körde vi också faktiskt Family Tree. Där lyckades vi ju testa på GEDmatch innan GEDmatch stängde ner. Nu ska vi bara stänga bort den där. För GEDmatch fick ju mycket kritik för att man hade tillät polisen att matcha mot alla för ungefär lite drygt ett år sedan. Så då stängde man ner hela databasen och då kunde vi inte matcha mot någon längre. Men vi hann faktiskt göra innan, så vi fick riktigt bra matchningar från Kroatien på GEDmatch. Family Tree, ja, några, men inte lika många faktiskt. Men jag tror att när det gäller Skandinavien, så då, nu körde vi Linköping i båda med databaserna. GEDmatch gav ingenting faktiskt. Det var extremt avlägsna, dåliga matchningar. Mm. Så Family Tree är det som gäller om man ska jobba just i Skandinavien. Mm. Jag vet ju det. Då när jag började, då fanns det ju inte så mycket verktyg då, utan då var det liksom, då fick man ladda upp till GEDmatch, för det fanns inte heller möjligheter att ladda upp mellan de olika bolagen, för då fanns det väl 23andMe och Family Tree DNA, och där kunde man ju inte föra över mellan de här olika bolagen, utan de var tvungna att testa. Så det var GEDmatch ett jättebra ställe där man kunde få matcher från andra bolag också. Precis, och det var ju, alltså man ser ju nu, om man håller på ett tag så inser man att GEDmatch ser exakt likadant ut idag som det gjorde 2010. Så det är ju inte så där modernt om man säger så. Men de var ju en föregångare på den tiden. Det var egentligen två pensionärer i Florida som startade här. Varav en var en svensk ättling faktiskt, John Olson. Okej, ja. Yeah. Ja, precis. Men de sålde väl för ett tag sedan till ett annat bolag. Precis. Och jag fann att de började väl, det heter ju GEDmatch, från början så var det ju faktiskt, det var ju GEDconfiler som man matchade. Och så kom man väl på att men det här funkar vi använda för att matcha DNA-kit också. Ja, men precis. Du laddade upp ditt släktträd och försöka hitta kopplingar till andra släktträd från början. Mm. Men nu har det blivit ett verkligt bra verktyg. Alltså, nu är matchningarna kanske inte så himla bra där då, men det finns ju mycket bra verktyg där. Till exempel om man jobbar med att jämföra syskon och sådana nära släktingar, så kan man ju få en väldigt detaljerad jämförelse DNA-mässigt. Och framförallt om man nu har den stora lyckan att ha tre stycken helsyskon.
som man kan ladda upp. För då kan man göra något som kallas för visual facing, som är ju i och för sig lite överkurs i DNA-sammanhang, men då kan du återskapa hela pappas DNA och halva morfars, mormors, farmars, farmors och farfars DNA. Det är ju superspännande om man har den möjligheten. Mm. Jag har ju varit en sån här som har upptäckt efterhand då att istället för helsyskon så hade min pappa halvsyskon. De där tre syskon jag testade är tre halvsyskon, så att jag har inte kunnat göra den där facingen fullt ut. Jag tänker att jag ska göra på det som jag har, men vi får se. Men jag kan hitta tre helsyskon någon gång där jag kan köra det här ordentligt. Ja, precis. Jag har testat fem helsyskon och jag kan säga att då, ja, det blir som att lösa tre eller fyra sudoku samtidigt, men det är väldigt spännande. Ja, en annan sak som är bra med Gedmat också, det är ju de här olika företagen, de har ju bra verktyg. Men när man kör de här verktygen så jämför man ju bara i den databasen. Medan då Gedmat kan man till exempel, de har ju kluster, och då kan man ju köra kluster där man jämför folk som kanske bara testat sig hos 23andMe, Ancestry och Family Tree DNA kan man få i samma kluster till exempel. Så det är ju rätt så... Drömmen vore ju att ha en gigantisk databas med alla företagstestare, men tyvärr så håller de sig på sin kant, men Gedmatch är ett bra alternativ då. Mm, precis. Nej, jag, som sagt, det var väl det verktyget som fanns ungefär då när jag började, och så DNA Ged kom. Men nu kommer ju nya verktyg hela tiden, och det som är så fascinerande tycker jag också, att det är personer som sitter hemma och funderar på vad kan jag göra med det här, och så kommer man på att ja, men vi kan göra kluster, eller vi kan måla kromosomer, eller massa sådana här intressanta saker som inte företagen kommer på kanske, utan de har sin kunddatabas, och sen är det personer som ser möjligheter hemma. Ofta så gör de det bara för att de själva är intresserade, och så delar de med sig till alla andra så att vi får fantastiska verktyg. Ja, men precis, man har ett behov själv och så bygger man det, och sen kommer man på att det här kan många använda. Så det är ganska spännande utveckling det där också, för att de som har varit med ett tag kommer säkert ihåg bland annat de här DNA-cirklarna som fanns ett tag. Du kan se hur alla matchningar var släkt med varandra. Det var ju en av de här stora riktigt duktiga programmerarna som finns, som heter Göran Runström, som nu, han är från Linköping, han jobbar numera borta på Family Tree DNA i USA. Han har ju gjort mycket så här bra verktyg. Problemet med att många verktyg, de är jättebra, men de behöver mycket data, så de hämtar då alla matchningar och matchningars matchningar och så vidare från till exempel Family Tree. Så den här DNA-cirkeln, den var jättebra tills alla började få så många matchningar så att det var jättetungt för deras servrar. Då var de tvungna att stänga av det där. Mm. Och nyss, det finns ett verktyg som heter Genetic Affairs som gör kluster, grupperar ihop olika matchningar. Och de har ju också kunnat jobba med Ancestry. Nu har Ancestry skickat ett brev från sina advokater att det här måste ni sluta med. Så att, tyvärr, det finns många bra verktyg som de här företagen till slut stänger ner för att det blir för mycket belastning på deras servrar. Det är lite synd. Mm, det är det ju. MyHeritage gjorde ju, där fick de inte heller göra de här klusterkörningarna, men det de gjorde, de tog in själva klustret och la upp det som bland sina egna verktyg istället, så att man kan köra det inne på deras sajt utan att bryta mot några användarvillkor eller någonting. Så att det där är också möjlighet som företagen har. Kan göra. Ja, jag tror att det kommer bara komma ännu fler verktyg. Det finns nu, man börjar titta på, kanske pass många har testat sig, och man kan börja titta på att de här DNA-bitarna, de här DNA-segmenten kan vi se kommer från en viss anfader eller anmoder. Tillräckligt många har testat sig som är ättlingar till den personen, så kan man se att den måste komma från den personen. Och nu pratar man om att kanske bygga en databas över alla de här DNA-segmenten. Och det skulle innebära att finns det en sån databas, då kommer allt. Bär du på den här biten av DNA som ser ut så här, ja, då kommer du också från Anna Andersson någon gång på 1700-talet. Och det är lite spännande framtid faktiskt. Ja, det där är riktigt, riktigt häftigt. Och ju mer man håller på med, desto fler liksom möjligheter ser man. När man först fick resultatet från början, då såg man en lång lista med namn. Och så nu liksom hur mycket som helst som man kan göra och kan få ut och trolla med datat och knåda det och ja, få fram massa olika intressanta saker. Ja, precis. Jag jobbade mycket med att hitta okända personers pappor och morfäder och så vidare. Och så hade jag ett superklurigt fall nere i södra Västra Götaland där
folk är rätt mycket släkt med varann, så det är jättesvårt. Men så kom jag på, det fanns personer testade där som var släkt på ett visst sätt med varann och med den här ursprungspersonen. Men jag hade liksom inte, det gick inte att få fram vilka delar som hade ärvts till den person jag satt och jobbade med. Men ja, i något ögonblick där så kan man kan göra tvärt, man kan vända på alltihop och titta på det DNA man inte har ärvt. Och så var det någon slags bakvänd proxymatchning. Jag vet inte, jag kan inte förklara det, men helt plötsligt fick jag fram en massa DNA-bitar från rätt personer fast de inte hade ärvts till den jag jobbar med. Så att det finns, alltså det finns oanade möjligheter om man tänker utanför boxen och hittar de här nya sätten att tänka. Precis, ja, det finns lite sådana verktyg också. Och samma sak om man använder till exempel DNA-painten, så ser man att ja, men de här två syskonen har ärvt det här. Men just den där biten har inte det här syskonet fått. Nej, men då måste det komma från den andra föräldern. Och då vet man vilken DNA-bit det där är. Och så, även om man inte har det, den testat den föräldern kanske, så vet man att ja, men det måste komma från den personen. Exakt. Så får man ändå koll på det. Så att det är riktigt, riktigt fräckt. Så att, och det är bra att det finns verktyg. För det, man kan inte begära att alla ska sätta sig in och lära sig allt detta. För det kan bli ganska komplicerat. Men de här verktygen kan verkligen underlätta för de flesta. Absolut. Jag märker det också. Har man varit med lite längre så har ju de här verktygen, de har ju dykt upp efterhand. Så man har haft tid på sig att sätta sig in i hur det funkar. Medan en som tar ett DNA-test idag, de får alla verktygen som finns hos företaget där man testat sig. Och sen så kan man föra över till ett annat företag. Där finns massa andra företag plus, eller verktyg plus alla de andra verktygen. Så det kan bli väldigt mycket att ta in, och så tänker man, men det här är ju faktiskt jättebra, du ska prova det, men det blir väldigt mycket för en nybörjare som tar ett test nu. Otroligt mycket att ta in. Ja, det gör det. Alltså, om man håller på ett tag så då är det ju, då tänker man ju i DNA-segment och sådana saker, det är lite konstigt längre, men jag kan förstå att det måste kännas som en total djungel när man börjar. Om man ska gå längre än listan. Listan är okej. Du har en lista på folk som är släkt med dig. Men när man ska gå in och titta på alla detaljer, då förstår jag att det kan vara väldigt rörigt i huvudet. Precis. Oh, men du, när du säger det här, då har jag faktiskt en bok här bredvid. Berätta lite grann om den. Ja, men den där var jätterolig. Alltså jag skrev en först som heter Släktforska med DNA, som beskriver allmänt hur man gör. Men jag tänkte att jag ska försöka göra en som är mer, ja, exakt, den, ja. Försöka göra en som är mer konkret, alltså man går steg för steg i sin, hur man ska göra. Och då tog jag med både Family Tree DNA och My Heritage, för det är de som är vanligast här i Skandinavien. Så att då, och det var ganska, jag försökte liksom följa ett case. Tänk att du har fått en matchning som heter Anna Andersson, och sen så tog jag de olika stegen man kan ta för att hitta exakt hur man är släkt med Anna Andersson och faktiskt veta 100% att det är så man är släkt och inte att man bara råkar hitta ett släktskap som kanske inte stämmer. Så att det handlar mycket om att utgå från denna matchning och sen göra ett exempel och följa alla DNA-siffror och DNA-segment och allting genom hela boken. Och väldigt mycket kollande fram och tillbaka så att det varit rätt siffror och rätt segment och allt sånt. Men jag tror att det var ganska bra. Jag har fått höra väldigt mycket att folk upplever att nu fick de ett konkret exempel. Men ta liksom steg för steg för steg och till slut så vet man att ja, det är så här vi är släkt och det är dessutom 100% säkert. Så det känns roligt. Ja, precis. Nu har jag visat de där två böckerna. Jag får ta fram den här också, den tredje boken. Den här är lite mer på djupet. Precis, verkligen på djupet. Den går ju 11 000 år tillbaka. Precis. Ja, nej, men den skrev jag ju med Karin Boys då, som är vetenskapsjournalist på Dagens Nyheter tidigare. Och där ville vi ju använda då de DNA-kunskaper som faktiskt finns idag. De har analyserat väldigt mycket förhistoriska människor. Och det finns mycket information där ute, men den är begravd i olika vetenskapliga rapporter. Vi tänkte nu ska vi sammanställa det här och faktiskt titta på de olika vågorna av människor som har kommit till Skandinavien sedan isen försvann. Och göra det på ett sätt så att alla kan förstå. Så att jag tycker vi lyckas ganska bra med att göra det populärvetenskapligt och inte så krångligt. Jag själv har ju inte gjort så mycket i DNA, och det beror ju mest på att pappa inte har en enda match på sitt, för han är så ovanlig, han har E, så att han har, numera har han fått en som ligger på 12 markeringar, men annars är han helt själv och har inte så mycket
Big Y heller, så att, det har inte kommit igång riktigt där på att gräva så mycket. Jag tycker det är jätteintressant, men det funkar bättre när man har ett eget exempel att jobba med. Jag har ju inte Y själv. Så att... Nej, precis. Men du får åka till Nordafrika om du har Anna Y. Precis. Det var ju lite grann där, för att jag upptäckte att när jag tog mitt test att farfar inte var farfar. Och eftersom pappa hade en annorlunda grupp så började jag fundera på var han kom ifrån, om det var någon sjöman som hade då kommit till Helsingborg runt midsommarafton 1947. Men det visade att det var ju faktiskt en man som bodde i Helsingborg, som så långt jag har kommit tillbaka så är det liksom bara skånska rötter. Så att, där kommer en okänd far lite längre bak, men jag har eventuellt en kandidat till som jag ska försöka testa som borde ligga på samma linje. Att, ja, det är ju, får man en sån udda Y-kromosom, då är det ju, den kan ju ha kommit in någon gång under vikingatid eller ännu tidigare, men förmodligen kommit någonstans från södra Europa då, långt bort ifrån. Det var ju så att framförallt vikingarna plockade med sig mycket människor från olika håll, antingen som trälar eller plockade med sig hantverkare och sådana saker, så att det är spännande men svårt. Mm. Ja, så att jag tycker, sen har de en jättebra aktiv grupp på, eller sån här projekt på Family Tree DNA, så att det kommer meddelande i alla fall ett par gånger i veckan, så att de är väldigt aktiv, så att det är väldigt intressant, men så länge jag inte har någon nära matchning så har jag inte så mycket att jobba med. Nej, då är det som du säger, att försöka gå så långt tillbaka som du kan, hitta en bror där och så följa den linjen framåt och testa så att du ser att det åtminstone stämmer så långt bak. Precis, så det är det här med tiden. Den är ju lite begränsad. Det finns så mycket man vill göra. Ja, men det är ju så. Vi har ju jobbat mycket med Bure-släkten. Som många säkert känner till. Det gjorde vi sånt här Y-DNA-projekt redan 2013. När vi fick en... Ja, då var det en helt galen idé. Vi tänkte, ja, det finns otroligt mycket osanna uppgifter kring Bure-släkten. Påhittade saker. Tänk om vi kan kolla vad som är sant med hjälp av DNA. Alltså på 1400-talet. Det var ingen som hade testat något sånt på den tiden. Vi tänkte, ja men vi testar. Och så körde vi då, hittade ett antal ättlingar nu levande och så testade vi Y-DNA på dem. Och så visade det sig att allting stämde tillbaka till 1390. Och nu har vi 26-27 olika linjer från 1300-talet och framåt som är kollade. Och det kommer ju in nya lite nu och då, men nu hinner man liksom inte riktigt med. Dels är det svårt att hinna kolla de här och dels så blir det så himla stort träd åt alla håll och kanter så att det växer. Mm. Och det dök väl upp några som inte alls hade kände till också, som var inte så med, dök upp lite, och någon som var där och, ja, för att vi hade ju som sagt kollat då, de här linjerna från 1390 och framåt, och sen började det dyka upp de som inte liksom alls, jaha, det här borde inte härstamma från Bure-släkten, och då har vi kollat nu, då går det ihop, kan man titta på olika mutationer och sånt i DNA, kan man se att de här linjerna går ihop redan på 1200-talet. Alltså före det att släkten dyker upp i Västerbotten. Så det är jättespännande också att se hur kan det här ha hänt och vilken riktning. Kommer det från Västerbotten och flytta söderut eller söderut och flytta norrut? Mycket frågetecken, men spännande. Precis. Jag tänkte på det, vad finns det för? Det finns ju jättemånga bra verktyg för autosomalt DNA. Finns det några riktigt bra verktyg när man håller på med Y-DNA till exempel? Var det... Det finns ingen painter eller klister eller... Nej, precis. Det är lite bättre idag. För några år sedan så fanns det egentligen bara... Ja, gjorde man sådana här Y111-tester och så fick man vansinnigt mycket siffror att hålla på med. Nu finns det ju de här olika träden. Dels har Family Tree sitt Big Y-träd, vilket är väldigt bra. För där kan man se grenarna på, ja, i detalj. Och så finns det ju också, man kan ladda över sitt data. Man har gjort ett sådant här Big Y-test till Y-full. Det finns ett företag som heter Ryssland som är jätteduktiga. Då kan man också se vad man har hemma i trädet och få detaljer om exakt vilka mutationer man har, hur länge sedan mutationerna uppstod och sådana saker. Så det är egentligen de två som är bäst att jobba med. Mm. Och sen då är det ju jättespännande att kolla om man är släkt med någon förhistorisk person också. Och det är tyvärr inte så att det finns samlat på ett ställe idag. Man får gå in i olika forskningsrapporter och googla sin haplogrupp och så vidare. Men det kan vara på gång. Jag har faktiskt börjat samarbeta med ett företag som funderar på att göra en ganska lättanvänd sån tjänst med kartor och annat framöver. Så att vi får se om det kan bli någonting i höst och vinter.
Spännande. Man kan skriva in sin haplogrupp då och så ser man vem man matchar mot. Precis. Eller? Ja, häftigt. Ja. Ja. Det ser vi fram emot. Mm. Mm. Ja, och på tal då, vad händer mer i höst? Ledande fråga här. Ja. Ja, det har varit väldigt intensivt de sista veckorna, så nu vet jag lite mer vad som kommer att hända i höst. Men det, jag kommer att ägna rätt mycket tid att skriva bok, kan jag säga. Kring ett inte helt okänt kriminalfall då. Okay. Det kommer att göras tv kring ett också, ja, samma kriminalfall. Så att mycket kommer att kretsa kring detta med efterspelet till Linköping. Jag kommer förstås vara med på rättegången och så vidare. Och jag håller nu på att skriva en del i förundersökningsprotokollet och försöka förklara då för rätten hur det funkar det här med DNA-släktforskning. Och det är ju inte helt enkelt, kan jag säga. Men det ska väl bli bra. Så att det blir mycket kring det. Sen har jag många på hög nu uppdrag med att försöka hitta en okänd pappa. Jag har inte hunnit med dem, så att det finns mycket att göra där. Och inte minst det som jag tycker är superspännande, det är att om nu polisen bestämmer sig för att gå vidare med denna metod. Det här i Linköping var ett pilotprojekt. Nu ska man bestämma om det här får användas i Sverige framöver. Och med tanke på utfallet i Linköping har jag svårt att tro att man ska säga nej faktiskt. Men beslutar de nu i höst att köra på detta, då kommer det finnas många fall att jobba med. Och då hinner inte jag med mig. Då behöver vi vara många. Och nu har vi satt ihop ett DNA-team där även du ingår. Så nu är vi ju sjukbyggen i DNA-teamet som står redo att hjälpa polisen om de kör igång. Mm. Spännande. Mm. Det, ja. Så det hoppas jag. Och sen då, om det blir det här verktyget för att titta på förhistoriska släktingar och annat, så kommer jag nog att jobba en del med det och fylla det med innehåll. Det vill säga, dels fylla på alla de här skeletten som är analyserade och sen även fylla på med kött på benen, om man säger så. Alltså beskriva var de här människorna bodde, vilka kulturer de tillhörde och sådana saker. Så det är jättemycket spännande saker man kan hitta om sina förfäder. Så det kan bli ganska mycket sånt jobb i höst också. Mm. Spännande. Jag får säga till er som tittar, det är jättekul att ni är med och kollar. Och har ni några frågor till Peter, så bara skriv dem i chatten. Det är jättemånga som har skrivit och sagt hej från olika ställen, både i här i Sverige och i Nederländerna tyckte jag såg, och jag tror vi har någon från Norge också, så att det är kul att ni är här. Då ska vi se, då har ju faktiskt Maria skrivit någonting här. Spännande, jag antar att många kommer att beställa förundersökningen, den blir tillgänglig. Ja, jag skulle tro det, och den blir nog ganska så omfattande, för det är ju Sveriges näst största mordutredning efter Palmemordet faktiskt. Mm. Men jag tänkte på det, Thomas, genmatch visar om två personer har gemensamt DNA på båda kromosomerna i samma position. Varför visar Family Tree DNA inte detta? Har genmatch ensam rätt? Nej, de har inte ensam rätt, men det beror på att Family Tree har inte varit att utveckla den funktionaliteten, tyvärr. Det hade varit jättebra att kunna se, men det ser man inte idag. Mm, intressant. Vad tänker jag på? Jo, jag är ju så här lite IT-människa. Då har vi i och för sig pratat rätt så mycket om verktyg, men jag vill veta vilket är ditt favoritverktyg som du använder när du håller på med din DNA-släktforskning eller släktforskning i allmänhet? Ja, det är svårt att välja ut ett. Men dels har jag mitt program Reunion. Jag kör ju Mac, och Reunion är ett suveränt bra släktforskarprogram på Mac som är verkligen bra på källhänvisningar och sådana saker. Så det liksom använder jag verkligen som stommen i min forskning oavsett vad det gäller. Men när det gäller just DNA-släktforskningen så ja, DNA Painter är ju faktiskt helt oslagbart just för att hålla ordning på alla de här DNA-segmenten som är viktiga att jobba med. Så jag måste säga att det är nog DNA Painter faktiskt. Jag tror att du är nog förra veckan, kommer jag inte ihåg vad hon sa, men veckan där innan så var det DNA Painter. Jag tror att du faktiskt är den sjätte eller sjunde som säger DNA Painter. Så att, ja, jag ska vara riktigt ärlig, så jag har byggt ett litet eget verktyg som man får upp
hos MyHeritage och Family Tree och så vidare kan jämföra upp till 7 personer i kromosomvisaren. Det är jättebra. Men jag vill ju jämföra alla personer. Så jag har byggt ett verktyg där jag kan ladda upp alla DNA-segment från alla matchningar och få liksom en översikt över alla, på alla kromosomer överallt. Och det älskar jag, för då kan man verkligen hitta de som matchar på samma ställe utan att behöva leta ihjäl sig. Det fanns ett sånt tidigare som heter ADSA, som några säkert har använt. Men tyvärr, det funkar i princip inte längre, så att jag har byggt ett eget sånt. Mm. Härligt. Då ska vi se, nu vet jag inte hur mycket du kan svara om sådana här olika specialgrupper. Men Anna-Karin undrar, har det kommit fram något mer om haplogruppen U5A2D1A? Nej, men U5A2D1B, jag har ingen aning faktiskt. Tyvärr, det finns ju... Från början så kom det kanske någon ny grupp varannan månad. Då kunde man hålla koll på de här. Men nu är vi uppe i hundratals tusen sådana här olika grupper. Så tyvärr går det inte att säga någonting om de här detaljerade grupperna. Då måste man ut och leta på nätet. Då ska vi se. Sen har vi Charlotte. Jag tror hon är i Danmark. Vi har K2A5 på min morfars släkt. Min morfar var född i Skövde 1909. I höstas 2019 så var hon med ättlingar på sin morfars släkt i Lund och tittade på RISE 97. Just det, ja precis. RISE 97, det är en beteckning på en individ från, jag skulle tro att det är stenålder, någonstans i Skåne som är analyserad. De har ju oftast den här förkortningar, de här förhistoriska individerna. Och K2A5, jag vet inte om exakt den, men haplogrupp K överhuvudtaget är en av de allra första som kom in i Europa efter när isen försvann. Så U och K, de är de allra äldsta. De finns alltså från 40 000 år tillbaka i Europa. Så det är spännande att se att man har verkligen djupa rötter. Och det här bär på K eller U. Mm. Då ska vi se. Så har vi någon fråga från Torgny. Jag hinner inte läsa alla riktigt innan, så att vi får se vad det står här. Min erfarenhet är att många forskare som testar sig inte klarar av att analysera sina träffar eller förstå alla fantastiska verktyg som finns. Ser du inte det som ett problem? Och att många blir besvikna för att det är så tekniskt och svårt? Jo, jag förstår att många kanske blir besvikna. Man har kanske sett reklamen eller hört att det är ta ett DNA-test så får du ditt släktträd eller och veta var du kommer ifrån. Och det är ju inte riktigt så enkelt. Det kräver en hel del kunskap och att man faktiskt jobbar med sina DNA-resultat. Så att det är en utmaning, och min stora mission är liksom att försöka göra det här begripligt. Så därför har jag skrivit de här böckerna också. Att förklara att så här kan man göra. Och man behöver inte vara civilingenjör för att faktiskt jobba med DNA-släktforskning. Utan man får försöka ta till sig de kunskaper som finns och de verktyg som finns. Men i grund och botten är det ju jättesvårt. I grund och botten handlar det om en DNA-kod på 3,2 miljarder bokstäver som vi ska försöka jämföra med olika människor. Så att, men om man bortser från det så kan man faktiskt lära sig, tror jag, att jobba ganska bra med sina matchningar utan att behöva lära sig detaljer bakom. Precis, jag brukar säga det att det är otroligt att släktforskning det utgår egentligen från gamla dokument, men det driver också väldigt mycket teknik framåt med digitalisering av kyrkböckerna och register och DNA-tekniker som är så ganska ny att det liksom har kommit in i släktforskningen ändå så pass tidigt som ett verktyg. Jag tycker det är fantastiskt att det är ingen lätt teknik, utan det är ju verkligen den senaste tekniken som vi sitter med. Ja, men nu börjar titta på, ja, men återigen då polisen, om, i och med att det är aktuellt. Och polisen jobbar också med DNA sen, ja, slutet på 80-talet. Men de testar ju då fortfarande 15 markörer DNA. Medan vi släktforskare testar 750 000 markörer. Så det är ju verkligen spetsteknologi jämfört med många andra. Precis. Då ska vi se här. Lisbeth undrar, det talas om att upprätta ett eget DNA-polisregister. Vet du något om detta? Ja, det blir inte konkret, utan man har väl sagt det att det upplevs ju framförallt i USA kanske som lite problematiskt att använda de här kommersiella DNA-registren. Så man har sagt att det ideala vore att polisen själva hade ett sånt här register med DNA, alltså släktforskar-DNA. Då. Det vore bra, men jag tror att det ligger rätt långt borta faktiskt. De är inte riktigt där än. Nej, jag pratade med David Mittelman för ett par veckor sedan.
Och han har ju startat en databas som heter dnasolves.com där man kan ladda upp sitt DNA, och det är bara för law enforcement som får tillgång till det. Så det är liksom som ett hjälpmedel först för law enforcement. Så det finns ju lite sådana initiativ också. Ja, jag tror att de som är närmast är väl egentligen GEDmatch som ändå har en stor databas som skulle kunna användas på det sättet. Men det är ändå ingen, det är ingen ägd av staten databas, någon av dem. Nej, precis. Och polisen, de har ju sina egna, de har ju 3 eller 4 olika typer av DNA-register själva också. Så att. Martina undrar, hur många centimorgon tycker du är minimum när man ska försöka hitta om man är släkt med en person? Ja, det är inte lätt att svara på. Det är mycket slump inblandat, så att man kan ju alltså vara ganska nära släkt med en person som du bara delar 20 centimorgon med. Och du kan vara ganska avlägset med en person som du delar 100 centimorgon med. Men beroende lite på vilket företag det är, så brukar jag ha någon hos MyHeritage till exempel. Och den matchar minst 45-50. Ja, då bör du kunna ha en chans att hitta hur din släkt. Inte alls säkert, det kan vara länge tillbaka. Family Tree så bör du gå upp till 75 minst kanske. För Family Tree räknar med mycket små segment som egentligen inte är relevanta. Så att man bör någonstans, ja, ungefärligt där. Men det går inte att säga riktigt. För att när man till exempel jobbar med att hitta en okänd pappa så kanske man har några stycken som matchar över 100. Det är jättebra. Men sen behöver man även pusselbitar med några stycken. Till exempel en amerikan som matchar bara 42 kan vara en avgörande pusselbit. Så det går liksom inte att säga någon exakt nivå. Nej. Och det är väl, det här är väl också en liten känsla som man märker sen efter ett tag när man har hittat lite, och så ser man att ja, men det här funkar bra. Sen har man någon som man märker att på just det här där jag kommer ifrån så behöver jag ha värden som är kanske upp mot 100 för att jag ska kunna hitta dem, för att det är så mycket släkt som är släkt till släkten liksom. Precis. Det beror väldigt mycket på var man kommer från. I Skåne så är en match på 100 jättebra för mig. Men längre norrut så är det kanske inte någonting man tittar på alls. Nej, när man rötterna i Västerbotten och har 100, då är det totalt ointressant. Precis. Här är det liksom bara, wow, 100! Ja, men precis. Nej, så man måste lära sig liksom av erfarenhet. Var det är bra och var det inte är bra. Och sen, men hittar du DNA-segment hos en person som du hittar du släkt med, så hittar du kanske en amerikan som matchar på samma ställe och som visar sig triangulera dessutom, så att det verkligen är exakt samma DNA-bit. Då kan ju den amerikanen vara jätteintressant fast han bara är 27 centimorgon. Han kanske bara har en enda rot till Sverige och då går det ihop på ett enda ställe. Så att det finns liksom inget generellt råd. Nej. Då ska vi se, Magnus Bergsten skriver så här också. Vill ni veta mer om Linköpingsfallet och hur DNA-släktforskning kan lösa kriminalfall, så skriver Peter om detta i ett nummer av Släkthistoria i höst. Eller hur, Peter? Ja, men precis, exakt. Det var ju så att jag skulle lämna texten till detta den 8 juni var det uppgjort. Då ska jag beskriva allmänt i den här artikeln om hur polisen kan använda DNA-släktforskning. Nu var det så att just den 8 juni satt jag hos åklagaren i Linköping och hon beslutade om att anhålla den här mannen som jag hade hittat med DNA-släktforskning. Så jag fick ju skriva om hela artikeln. Så det var några dagar försenad, men då var det ju precis också mycket att beskriva om hur jag har jobbat i Linköpingsfallet. Så att absolut, den artikeln kommer i höst. Härligt. Ja, då ska vi se. Ja, för just den där veckan, det stora som skulle hända då som alla pratade om, det var ju Palmeutredningen, för det skulle ju hållas en presskonferens. De har ju pratat om länge där på onsdagen tror jag det var. Och så dök det här upp på tisdagen, eller om det var tvärtom. Så att, den där veckan blev inte som jag hade tänkt. Nej, precis. Det var ju, Palme var ju en flopp, så det här var Linköping var ju ännu större. Då ska vi se. Det här är en fråga från Sissi också. Det var en som sa att det fanns en fråga där. De som har optat in för law enforcement och matchar ett brottskit, ser de det kittet som en matchning? Ja, en bra fråga. Och svaret är nej. Polisens kit syns inte för någon. Och det är lite frustrerande faktiskt. För jag sa det tidigare också, men man vill ju att de som har bidragit med pusselbitar ska veta det. Men vi får inte kontakta dem, så att får se om man kan på något vis bakvägen få dem att få veta att de var med och bidrog. Mm.
Precis. Ja, tack så mycket, Jördis, för att du gjorde mig uppmärksam. Det kom så många kommentarer så att jag såg inte den här riktigt i flödet. De flesta känner till dig som släktforskare, men berätta någonting som de flesta inte känner till om dig. Ska det vara? Ja, men jag tror faktiskt att det är ganska få som känner till att jag har spelat i Allsvenskan. Jaså? Fast inte i fotboll då. Okej, vilken sport då? I bridge. I bridge. Okej. Okay. Ja. Vi gick på gymnasiet och några år efter spelade vi Allsvenskan, så det var riktigt roligt. Det är lite grann samma tänk som när man DNA-släktforskar faktiskt, att inte helt fel. Nej, precis. Nej, jag känner det också. Jag har jobbat mycket med IT och det är samma sak där. Det är mycket information man ska fundera över och man ska dra rätt slutsatser. Det är ett speciellt tänk man ska ha. Och det är liksom inte bara DNA-släktforskning, utan det finns många andra områden där man använder just det där tänket också. Ja, jag vet att jag körde nu här i januari precis innan coronan drog igång, så körde jag en heldagskurs i Trollhättan. Och då hade vi just kring YDNA och mitokondri-DNA. Och då delade jag in folk i grupper och så skulle de sitta och lösa ett stort släktträd utifrån en massa olika mutationer. Fick en lång lista av mutationer. Skulle räkna ut hur de här hängde ihop, vilken ordning de har uppstått och så vidare. Och grupperna satt och kliade sig i huvudet där och jag gick runt. Så gick jag förbi en grupp, då var det en dam där som satt och lutade sig tillbaka och ritade på ett eget papper. Hon var redan färdig. Jaha, så här. Oj, är du färdig redan? Ja, så jag jobbar som programmerare hela mitt liv, så att hon var 86 år gammal, men hon har löst det där på 3 minuter. Det är så häftigt. Och vi får säga, man ser oftast kanske släktforskning som något som pensionär håller på med. Men jag har sett de personer som jag träffar som är äldre som håller på med släktforskning, otroligt duktiga på datorer, har full koll. Jag är otroligt, jättekul, jag är otroligt imponerad av hur bra koll de har faktiskt. Speciellt som jag jobbar som IT-tekniker och vet hur det kan vara. Då ska vi se, vi har faktiskt en till här som också har spelat bridge i Allsvenskan, Torgny. Ni kanske har mötts? Ja, kul. Ja, det var lite en släktforskning på ett annat sätt. Då satt man och spelade 16 timmar i sträcket hela dagen. Så då ska vi se. Finns det DNA-forskning från Tyskland? Vilket bolag är bäst? Det är en som letar släkt. Det är Marianne som letar släkt därifrån. Ja, Tyskland är jättesvårt. Det är väldigt få som DNA-testar sig. Och det är ganska få som överhuvudtaget kan släktforska. Man har så dåliga minnen från kriget där man var tvungen att visa ett släktträd att man var arier. Så att, det är lite tabu att släktforska i Tyskland. Så att det är mycket sekretess. Och ska man hitta matchningar på Tyskland så är det nog MyHeritage och Ancestry som är den bästa tipsen att testa sig hos. Men det är svårt. Det är jättefå som testar sig där. Jag ska se, jag måste ta med Maria här också. Hon har spelat SN i Word Feud. Ja, men det är på samma nivå. Härligt. Du ska också få skicka iväg en fråga till nästa veckas gäst. Och det kommer vara en person som pratar engelska, så att du får ställa frågan på engelska. Jag kan väl säga så här mycket att det är en som utvecklar DNA-verktyg. Okej. om du vill ställa någonting om det går bra med en allmän fråga också, men om man vill liksom rikta in sig lite. Det låter ju som ett lämpligt ämne då, ja precis. Okej. If you had no restrictions, what would be your absolute dream tool to develop when it comes to genetic genealogy? Tackar. Perfekt. Då ska vi se om det är någon som har någon för mer fråga här. Annars så tänkte jag väl avrunda här lite, säga att det var jättetrevligt. Alltså den här timmen, den går väldigt snabbt. Verkligen. Det är liksom så kul att sitta och snacka släktforskning och DNA. Tusen tack för att du ville vara gäst här idag, Peter. Ja, tack för att du fick vara med. Jag kan utlova mer spännande saker att prata om framöver. Det tror jag också. Och jag brukar avsluta det här med en liten sång som min farmor sjunger, så att jag drar igång den nu och så får ni ha en riktigt trevlig kväll och kul att ni har varit med och
kollat. Så att, ha det så bra. Hej då. Hej då. Ha det gott. Vad gör det att skymningen breder sitt flor, hon är tankarnas vän. Vad gör det att solen går neder då den kommer i morgon igen?